Sabina sa till mig att det inte är hennes grej åka 94. Längst bak där satt alla som inte var så balla och inte kunde pröjsa hyran. Men hon hade hamnat där för hon var ung och hon var kär. Efter nollor i en dator kan jag knappt beskriva något sånt där. Men det kändes som att hitta Jesus i en andra hans affär. Och där satt folk av alla slag, någon som var lika lost som jag, satt och bliga och glodde. Där satt döden i ett hörn som en blyförgiftad örn och undrar var jag bodde. Men hos Sabina bodde kärleken och hoppet och tron. Hon hade skrivit brev i snön under Sankt Eriksbron. Adressen var till Babyland vid 94 slutstation. På folk klev av medan de längst bak blev kvar och liksom färdades i lovar. Det gör ju alla på sitt sätt, några är noll och andra ett, några spyr och andra sopar. Sabina åker runt i natt och jakt efter sin vän i Babyland, strax bort de sista hållplatsen. Den ska hon känna igen, där det ska vara som att komma hem. Lika bra att hänga på och låta bussen gå emellan nattöppna butiker. Vi kan vara sällskap åt varann tills en stund vi kommer fram och busschauffören skriker. Och du frågar om det är någon idé och vars är äldre råna en bank och bli miljonär. Så svarar jag, min hand, så åker vi till Bräck.